Pues ya sabes dónde llegó. No, Evren, ne anıyorum? Yani yo ya iyi yine bunun onu. Yuvuş. Ne yo yo inte så konstigt. John, kan du gå in på min stream och kolla om man hör er och spelat och sånt? Ja, då ska vi se vad vi får till med Astrid här då. Ursäkta, jag ska bara dämpa det där så kan jag höra på streamen. Strömmen. Okej, men hur lägger vi upp skeppet då? Hur får vi skeppet Jo, att... jag hör, men det delay. Säg kanske 5 sekunder. Oj, jag har mantel. Det var inte fint. För jag är lite rädd för det är en röd bar. Oj då. På ljud, på alla datorljud. Är du ett rött barn? Okej. Okay. Ja, jag dört lite. Book of Fire. En atlas lyfter. Kolla, nu behöver inte vara ledsen Jesper. De var snälla pratar. Nej. Nähä. Jag snodde väl mycket material, men... Ja. Tycker du att vårat skepp ligger så där och helt krasch säger att de är snälla pirater? Oj, vad snälla de Vi skulle är. ju ens kunna reparera den där Skycore, vi har inget titan. Vi måste göra en ny. Vi kollar kistorna. Ja, men vi behöver ju en platta. Det kan jag göra. Men jag Gör det behöver då. material. Men ha det då. Jag har 10. Kolla att det är Jag sju. har Iron 7, men det känns jätteonödigt annorlunda. 7. Eller Vad vill du? tju, som Vad vill man? de på mitt jobb säger. 7. Nej, tju. 7, ja men vadå, som Jeppe så säger. Nej, han säger... 7. Han säger inte tju, han säger sju. Jag vet inte. 7. Men, kan, Jan. Gå in då, Ja. din Ja. lalla Jag går in då, ditt mögel. Ja. Jag håller med. Dance game. Ligger en påse här. Nej, inte Vad sånt är det för där. cancerljud som kommer? Var? Johns mick. Jan? Ja, det var... Ja, just det, jag flyttade micken. Hello, stream snipers. Hello, John. So you're stream sniping me? Come on, man. Hands up. Nej. Nej. Vad var det för i påsen här då? Det låg ett papper i Jag påsen. vet, jag kunde inte lära mig den. Men Jag kunde. form ihop metall snabbt så vi gör en platta snabbt. Fast. Där uppe Gott gör att gå för fast. Och inte fast. Eller breakfast. Men är det fler på kappet? Är på början? Inte vad vi vet. Okej. Okay. Kan du gå och scouta Jesper? Och så hittar jag guld här. Och Kan det du vara Tiger Scout från Ugandan Force? Kom igen nu. Christer, vågar jag säga allt? Säga vad? Alltså, allt, alltså typ... För någon syns näppe så vill jag inte det. Alltså, Säga vad? Berätta om vad jag... sina Typ dagar. vad jag är, vad jag har för planer. Att du bor i Stockholm. Nej, säg inte det. Nej. Tänk om någon letar upp dig. Vad de planar. De tror att de kan svenska.
Ja, just det. Bara hälften av alla Wordstreamers kan svenska. Det är lugnt. Hälften är väldigt många dock. Ja, liksom hälften av alla Wordstreamers som är pirater då, menar jag. Ja. Vadå? Är piraterna speciellt svenska eller? Mm. Okej. Och pirater slås mot pirater. Visst, den är det. Nej, jag tappar koppar. Jag bygger denna plattan av kvalitet 8. Brons. Are you shitting me? Men det är bara brons. Jag har ingen fett på mig. Har ingen fett på det? Okej. Hur kommer det sig att du inte tog någonting i kisterna, John? För att det skulle vara en risk. Och? Och? Jag hade inte varit här annars. Är det du som är där med facklan? Ja. Är det du han ska skjuta nu? Nej, för jag har ingen pistol eller skott. Jag bodde dock. Åh, silver, eller? Jalla, nu lägger jag ut plattan här. Jalla. Vem är med? Vad hittar du i den, sa du, John? Silver. Kan du hjälpa oss till så att inte jag ner? Mm. Åh, Gudrun. Lugna dig, Gudrun. Gudrun, lugna dig. Och äta sig honom. Lugna dig, Gudrun. Jag fick den. Nej, fy vad snyggt. Har du bär? Nej. Ja, ja. Men det finns trä här, så är det lugnt. Det gick inte så bra, Jasper. Vadå? Vad har du gjort? Ingenting. Det är inte det vi är rädd för, just nu. Kan någon dra i Gudrun, tack? Vad ska jag göra nu? Nej, jag vet inte vem du syftar på när du säger Gudrun, liksom. Ingen aning, Chris. Nu förstör jag platta som jag gjorde av kvalitet 8. Det kommer inte ta en stund. Kan du hjälpa mig? Jag kommer. Du kommer bara för att du vill ha materialet. Det är ingen konkurrens. Vi är samarbetande pirater. Nej, det här går snabbt. Du behöver inte komma. Okej. Okay. Hjälp mig, Jesper. Jag får ju inget. Åh, oh, jag fick en brons. Oj, oh, rör inget. Jag har 150 järn, 750 silver 9. Okej, okay, förstör plattan mer. Förstör den helt. Ska vi sätta ut en ny platta framför den först? Okej, okay, det gör vi då. Kan den ramla ner på? Då gör jag en ny platta av järn. Så drar vi ner det. För nu lutar den ju faktiskt framåt. John, gå och mina. Tack. Okej. Okay. Jag har igen 7. Jag med. Kommer. Här, jag lägger i påsen, Chris. Nej, jag kraftar här redan. Jag är proffs. Jaha. Det gick inte att krafta. En sekund. Det är mig där. Var är du? Jag är här. Men sekunden innan John streamsnipen kommer. John the Sniper Streamer. Jag kan inte crafta han. Nej. Jag fattar att jag laggar eller? Jag behöver ha mer bubblor. Hallå? Bubblor. Lägg av. Kom hit, Chris. Ge mig materialet. Det ligger en kista här. Ni kan få en demonstration jag har med om nu. Om vi inte vill det. Ludde 70. Okej, jag tar det. Flytta! Jag måste lägga in. Rör inte vårt skepp, Jan. Din pirat. Nu visar allting rött på min inställning. Vad har ni gjort?
Den här känns vi inte för, tror jag. Gjorde du det? Nice. Jag har kraftat denna. Lägg den här. Jag ska. Ska jag ut och farma bär till det? Nej. Okay. Farma mat. Okej. Okay. Hejdå. Hejdå. Jesper, går inte kraften? Jag hade för lite plats, vänta. Nu är kraften. Ja, lägg den här. Jag ska framför. Här. Ja, jag vet. Aluminium. Här typ. Så är det bara att dra ner köpet på den sen. Ja, kan vi ens dra i den? Behöver vi ens? Är frågan. Det ser ut som att man klarar det ganska bra själv. Först är vi förstör den här. Vad händer? Den sitter fast i berget nu. Jamen! Säg till om du vill att jag ska åka in i berget med skeppet. Tänk om man var en cabinboy som streamade. Jaha. Nu ska vi få ner köpet och landa på den här då. Ska jag? Ska vi? Men du kan inte köra. Jo, jag kan köra in dig i berget. Kör då. Christer, det går inte. Nej, för du har ingen skycore. Det behövs inte. Ja, varför går det inte då? Vi har ingen fuel tank. Jo, det har vi. Vi har två. Och vi har motorer. Och vi har helm. Nu har vi bränsle. Jag har inte. Vi har inte bränsle på den här motorn i alla fall. Nej, vi ska inte köra iväg med den här. Jag vill inte tanka. Nej, så vad tänker du på? Det räcker, Jesper. Ja, jag vet. Lockar den eller? Ja! Gudrun. Sweet Gudrun. Nu lägger du av. Nu drar vi allt skit till vårt. Du kan sätta på de här skräpdelarna. Jag skjuter av bort den här helmen så kanske jag har tillräckligt med tan att reparera. Så länge vi har ett järn. Nej, de är inte inom range för shipyarden. Visste ni det? Jag tänkte jag putta dem som jag sa. Hur ska det gå till? Hur ska det gå till? Så här. Den här kan vi bara flytta iväg lite. Så där. Nej, det gick inte. Den sitter fast typ i marken. Det går att flytta en steg för steg. Här, putta den, hjälp mig. Dra i den. John, kom. Okej, okay. Men jag fixar silver. Det händer ju ingenting, Chris. Jag tror den sitter fast i marken. Ja, det gör den. Lång. Och koppar. Kommer se upp snart. Jag kan komma... Nu. Det sitter en till person förutom du i chatten nu, John. Är det en streamsnack bara? Vi gör en till platta här borta. Kan du göra en platta? Åh, här låg du ut. Grejer, tinn och grejer. Oj, här har vi mat och vapen. Underbart. Oj, vad glad det blir. Och massor med Atlas Shards.
Ja, fast vi har ju en, vi har ju jättefå Atlas Yards ändå, eller hur Christer? Över inte. Inte nu längre. Vi har 40 stycken. Du sa att jag hade rätt få förut också. Vi har 40. Jaha, hur ska vi få ta på de där grejerna nu då? Men jag sa ju, gör en platt attack. Ja. Bakom. Här. Det sämsta jag har på mig är Arminium 4. Så flyttar jag. Hur ska vi få köpet dit? Men det behövs inte, jag behöver flytta delarna. Ja just det stämmer, det kan jag. Kan ni göra en platta innan någon kommer? Nu har det gått typ 10 minuter och ni inte hänt något. Jag håller på. Inte du och jag. Men... stå still. Vad ska jag göra? Hämta mer metall nu. Okej. Vad som helst dugar. Lägg plattan här, Jesper. Här. Här. Precis där du står. Ja. Ha, jag stendog. Ingen påse, nej. Va? Ingen påse. Skojar du? Blir det ingen påse? Men, vadå, hade du på dig saker? Ja. Varför det? Varför inte? Jag ser ingen påse. Nej! Gör en så litet skepp som möjligt så bara skapar det så blir det en bubbla. Jag vill ha bubbla. Det? Blir det bra? Nej. Du ska ju kunna bara... Det ska vara typ... Jag ska... 4 ramar bara. Eller något sånt. Typ 6 stycken ramar. Vi stänger. Jag får gjort precis så litet det bara går. Mm. Så. Ska jag lära mig tändupplåsor? Gör den. Det behöver inte lära dig. Okej. Okay. Gör den, Jasper. Ja, det där är vårt nya skepp allihopa. Nu ska jag köra iväg med det. Kom. Ja. Kom, Jan. Nu kör vi. Kom. Får jag få styrman? Nej, du får inte plats. Okej. We don't need a cabin boy on this. Since we don't have a cabin. Fast hur ska du kunna lagra allt? Vad är koden? Stream sniper. Alltså flytta dig själv eller ger dig med koden kod. Jesper. 1240. Vänta, jag öppnade precis någonting som hade gett mig saker i sig. Vad var det? Antagligen min påse som ligger där inne någonstans. Ja, det stämmer. Det kan det vara. I see. Ah. Hittar du den? Nej. Ta den, Jesper. Det borde ligga typ i mitten. Jesper. Där, jag hittar den. Nice. Jesper. Nej! Varför hoppar du? För den går och når ifrån luften. Den ligger i där. Den ligger i chipyard. Mitt av chipyard. Jag fick den. Okej. Okay. Åh, vad nice. Det var mycket grejer. Koppar och guld. Vad är vår kistaste vi ligger av saker? Är det här? Är det den?
på de här två. Sätt på de här små delarna. Fanns det några storage containers som var tillgängliga? Ja, här uppe på mitt köp. Här uppe på Gudrun. Okej. Okej. Gudrun är bäst. Bästa skeppet. Lägg av! Annars blir jag tvungen att göra kebab. Vad var kolan? Jan laggar min stream. Nej. Nej. 0047. Jesper, ta grejerna. Men jag håller ju på. Upp, varför tog den vägen? Ta det på lilla lugna va man. Oj. Hittar du några roligt i kisterna förresten? Ja då, ja, det gjorde jag Karim. Ja då Karim. Jag sätter ut några kister här nere. På andra däck där de ska sitta egentligen. Ja Karim. Tom. Tom. Jag letar vidare. Okej Karim. Wow. Nu är det... Klister! Ja. Hej, klister, kompis. Kompis. Ovanligt ord va? Det typ det. Vad? Precis. Vad är då ovanligt ord? Ingen vet vad det egentligen betyder. Jag har blivit kallad klister ganska många gånger. Varför lämnar de så mycket grejer egentligen? Varför finns det grejer kvar i kistorna? Ja, några kanske kistorna. Kanske bara vill ha specifika saker. Kanske bara, det är synd om då... De kanske är pirater. De kanske är pirater, inte griffers, du vet. Mm, det finns skillnad där, vet du. Oj, den kistan var full med trä. Den var orörd, den kistan. Den kistan är också full med trä. Vi har massor med palm i alla fall. Här var det guld och silver och bly. Var de rädda att vi skulle hämta oss, eller? Va? Vet jag. Jan, jag har redan förklarat, men säg vad det är. Nej, men okej, men kolla. Ifall de var pirater, då skulle de ta guld och silver. Ja. Nej, ja. De är moralpirater. Jag läste det forumet. Men tar det bästa? De tar bara det bästa. De vill inte ha junk. Som typ guld och silver, okej. Nej, kanske det är att de behöver junk. Som typ guld kvalitet 9 och kvalitet 7. Ja, exakt. Silver, de kanske inte 9. Behöver det. De kanske har. Men... Alltså, vem säger nej till guld 9? De som har, redan har tillräckligt. De slåss så hårt för någonting och så bara nej. Det där var bara 10 minuter. Det var inte så hårt. De fick offra en del. Vadå? Jag dödade i alla fall dem några gånger. Oj då, vad taskig du är. Varsågod, du vill ha en sån här planka va? Ja. Brings back old memories. Mm, John får gå på den. Ja, vill du testgå, John? Okej. Okay. Ja, jag kan. Ja, du får väl det då. Du kastar här ner han bland alla mantas. Ja, okej. Okay. De kommer käka honom. Det kommer inte vara något kvar. Jag kommer käka alla mantas. Ett lufthav fullt med mantas.
Hej då, Jan. Vad tyckte han? Det är bra, för då kan vi reparera Skycore-grejer. Skycoren är fullreparerad i alla fall. Nickel. Nickel. Är någon som har nickel? Nickel nyfiken. Nej. Har jag nickel? Det är frågan. Du kanske har det i IRL. Jag kanske är nickel. Du kanske är nickel. Den kistan var full med brons. En av våra grannar blev sparkade, eller vräkte, för att han drack vin på rummet. Man får inte göra det. Ja. Vart drack han vin, sa du? På rummet, man får inte göra det. Varför inte? Gjorde du det, Jan? Man vill inte... Pratar du om dig själv? Man får inte ha alkoholskola på skolan som rullar. Sluta prata om dig själv. Internat. Hans rum var precis bredvid en lektionssal. Liksom bara... Men... Ärligt. Ja, inte för att det skulle vara problem för mig, men... Eller... Nej, inte alls. Okej, ja. John är elak. Ja. Han är sån. Den där lilla gossen. Gosselillbarnet. Är det du som klänger dig? Ja. Bra. Tänkte döda dig. Gör det ändå. Men minikistan var tom. Ja, jag tömde den. Håller på med? Förlåt. Nu har vi inte några bär kvar. Men ska jag lägga lite titan i den? Nej. Okej. Okay. Kolla en mantel. Han är arg på dig. Ska jag skjuta det eller? Gör det, han är buggad i luften. Här är Jan. Ja, hej då Kristian, vi ska ta det. Hej då. Vi har inte lyckats skaffa ett nytt köp, utan vi återupplivade ett av våra gamla som... Ja, det heter Gudrun. Som heter... Astrid. Gudrun. Nu lägger du av, Chris. Eller hur, Aynor? Aynor håller inte med. Njord. Nej då. Såklart, skeppet heter Gudrun. Men liksom, man kommer liksom bara på att tänka på Gudrun Schyman. Ja, och det är sådana tankar på när man har, ja. Man vill inte ha dem. Gudrun vad? Nej, men det kanske har fastnat i din tanke. Motvilligt. Gudrun Astrid. Tyckte hon, ja. Eller Astrid Gudrun. Jag var ännu mer guld. Och det är klart att skeppet ser okej ut. Det är jag som har designat. Och här var ännu mer guld. Wow. Ja, kolla mitt skepp här. Det är fint.
ditt skepp som vi ligger i spillror. Okay, okay, nej, det här är mitt skepp. Ditt skepp kan heta Rutger. Här är mitt skepp. Är det bara jag eller låter det här ute? Ja, gult. Det är ett skepp här. Det är ett skepp, det är ett skepp, det är ett skepp. Det är dem igen. Är det dem? De skjuter på oss. Alltså vad är detta? Det är dem. Kan vi ta dem eller? Det är samma personer. Alltså ärligt, vad är det här? Varför gör de så här mot oss? Ja, då lyfter vi då. Ja, gör det. Needs repairs. Jaha. Okej, jag kommer. Vad ska det repareras med? Titan! Okej, jag kommer. Vänta, jag kommer. Alltså, vad vill de oss? Varför kan vi aldrig bara få bygga i fred? Vad ska repareras? Helm. Okej. Okay. Men jag kommer inte med grupp dit. Vårt skepp faller ihop. Fast jag kommer inte med grupp dit, så. Men... Ah, ja. Ja, jag försöker väl, eller? Ja! Ja! Eller ska vi stå här och titta? Var har ni helm någonstans? Där längst upp. Nu, även om vi lyfter kan vi inte fly. Även om vi lyfter så kan vi i alla fall skjuta tillbaka. Nej, vi skjuter inte tillbaka. Nu lyfter vi. Nej! Vi skjuter inte tillbaka. Okej, vi skjuter tillbaka. Vi kan inte lyfta iväg för mycket. Men ska vi sätta på några Atlas lifters? Eller ska vi dra ner en grotta och gömma undan material? Vad sägs om den idén? Kanske. Rip. Töm kistorna! Okej. Okay. Targets need to be repaired. Rip. Fast Christer... Not just the shipyard, by koden. Fast Christer, du sitter här med moralpirater, eller? Ja. 0047. Det är väl fortfarande kul att skjuta på folk som inte kan göra något. Koden är 0047. Så vad är skillnaden från det och plundrar? De tar inte saker, de har bombar. Nu kommer det folk, nu kommer det folk. Åka på er fort. Ja. Kisterna i mitten är bäst. Nej, det här är inte bra grejer. Det är bara brons. Jag har inte plockat på mig. Men kisterna här nere, på andra våningen. Det är guld och grejer här. Jag dog! Ja, jag kollar min påse. Ta min påse. Vad har vi där? Andra... Vänta, nerifrån eller härifrån? Tog jag påse, hej då. Tog du min påse? Mm. Ta den och spring. Hej då. Vi ses. Pojkar. Täck ut en liv. Men, vad är din spawn? Den är på skeppet. Okej. Okay. Drar du Chris eller? Ja. Och så kul pojkar. Men gömma sig. Ja, men vad specifikt? I en grotta eller något som helst typ. Nu drar jag. John måste också ta grejer. Ta grejer John. Va? Men bara grejer. Som jag dör, jag har grejer på mig. Och om jag dör så. Men din spawner är väl kvar? Din spawner är ju på skeppet. Är du säker på den? Okej. Ja, den gjorde det sist jag tittade.
Fast alltså, om jag dör så gör man saker. Så loggar vi ut. Igen. Jag drar ju med en grotta först. Jag undrar om jag ska lägga av mig saker om jag hittar en kista. Eller kan sätta ut en kista till mig. Och springa tillbaks för mer. Är det värt? Okej, jag loggar ut, okej? Du loggar det till. Hej Jesper. Hej Christer. Du ska inte vara på samma ställe. John, var är du? John? Jag har gjort det. Okej. Då får jag 4 tittare. För att de streamsnipar just dig? Ja. Nej. Jo. Nej. Högst troligt. Nej. Men skulle de annars streamsnipa av oss då? Nej. Loggar du ut nu, Chris?